Världen håller andan. Det som igår verkade vara en orubblig geopolitisk status quo kollapsar nu framför våra ögon som ett korthus. Hej kära tittare. Ni är på kanalen där vi analyserar den dolda dynamiken i global politik utan onödiga känslor eller censur. Glöm allt propagandan berättade om den oförstörbara Moskva-Teheran-Peking-axeln. Den axeln är trasig och idag ska vi ta en detaljerad titt på katastrofen som redan knackar på Kremls tunga portar. Den koppling till Mellanöstern som Ryssland så starkt förlitat sig på bryts snabbt av USAs och Israels kombinerade, kirurgiskt precisa åtgärder mot Iran. Och här i ligger den största tragedin för Vladimir Putin. Som den auktoritativa experten, chefen för Center for Russian Studies och tidigare ukrainska utrikesministern Volodymyr Orysko träffande noterade, borde den ryske diktatorn ta en mästarklass från Donald Trump i hur man verkligen genomför speciella militära operationer. Den amerikanske ledaren agerar snabbt, förlitar sig på teknologi och överväldigande styrka och uppnår strategiska mål på kortast möjliga tid. Samtidigt är Kreml hopplöst fast i ett blodigt, utmattande skyttegravskrig som påminner om första världskriget, utan någon tydlig utväg eller strategi för seger. Men det verkar för sent för Putin att lära sig. Djävulen ligger i detaljerna. Den iranska regimen, länge en skuggarsenal och ett viktigt logistikcentrum för Moskva, är kritiskt skadad. Infrastrukturen som producerade drönare och missiler är förlamad. Experten har helt rätt. Efter att Ali Khameneis och hans inre krets öde är avgjort kommer Putin att vara näst på tur i denna historiska utgångslinje. Det dödliga hotet mot Kremlledaren kommer dock inte från NATO-missiler eller en mytisk västerländsk invasion. Han kommer att bli uppäten av sitt eget folk. Psykologin i auktoritära system är alltid densamma. Så fort Akela missar ett mål och förlorar sin aura av osårbarhet börjar flocken leta efter en ny ledare. Förlusten av Iran är inte bara en brist på vapen vid frontlinjerna. Det är kollapsen av illusionen om en global antivästlig front som låg till grund för Rysslands inrikespolitiska stabilitet. Eliterna, som har förlorat sina europeiska tillgångar, jotter och bankkonton, ser inte längre sin ledare som en garant för säkerhet, utan som en giftig tillgång som drar ner dem. För dem blir det en fråga om grundläggande överlevnad, att ge upp en försvagad härskare i utbyte mot att lätta sanktioner och rädda liv. Detta leder oss till den viktigaste och mest beräknande spelaren på detta geopolitiska schackbräde. Peking. Om någon i Moskva naivt trodde att Xi Jinping skulle kasta en livlina till den sjunkande ryska ekonomin, har verkligheten visat sig vara en iskall dusch. Det kinesiska ledarskapet är extremt pragmatiskt. Peking är mycket medvetet om att Ryssland lider ett historiskt nederlag. Och förlusten av sin iranska allierade har blivit den slutgiltiga markören för det himmelska imperiet. Satsningen på Moskva som en jämlik geopolitisk partner är definitivt över. Ryssland försvagas snabbt och förvandlas först till en juniorpartner och sen till en maktlös resurskoloni. Och Kina är helt nöjda med detta. Den nuvarande situationen är en veritabel ekonomisk Klondike för Peking. Det himmelska imperiet förstår. Kolossen är redo att kollapsa. Men så länge den lever
kan den pressas torr. Varför rädda någon som i desperation ger er resurser för nästan ingenting? Kina säger till Moskva: vill ni sälja era resurser till oss? Varsågoda. Men vi sätter nu priserna på rysk olja, gas och virke. Behöver ni varor för att täcka underskottet efter att västerländska varumärken lämnar? Toppen! Köp våra bilar och elektronik, men på våra villkor och för yuan. Varför skulle Kina fly från denna superlönsamma modell? De kommer att pressa ut varenda droppe juice ur Ryssland så länge den nuvarande regimen fortfarande kan stå på sina skakiga, bräckliga ben. Men historiens allvar är obevekligt. Om dessa ben börjar ge vika helt och den ryska statsapparaten kollapsar i okontrollerbar upplösning kommer Kina att ställas inför en helt ny, exempellös fråga. Vad ska man göra härnäst? Hur ska man styra detta kolossala, gränslösa territorium från Uralbergen till Vladivostok som plötsligt har blivit ett ingenmansland av kaos med kärnvapen? I det ögonblicket kommer global diplomati att träda fram ur skuggorna. Förhandlingarna bakom kulisserna kommer omedelbart att intensifieras. Och, låt oss vara ärliga, konturerna av dessa diskussioner mellan Peking, Washington och Bryssel formas redan idag. Huvudämnet kommer att vara fördelningen av ansvarszoner och hur man får fragmenten av imperiet under internationell kontroll. Och hela den civiliserade världens uppgift är att se till att detta om förvandlas till ett när. Och att det sker så snart som möjligt med minimala globala risker. Men låt oss ta en titt in i själva Ryssland. Var exakt kommer denna tektoniska spricka att börja? Den berömda politiska och ekonomiska experten Taras Zagorodny pekar ut en avgörande aspekt som västerländska analytiker ofta förbiser. Vi bör inte förvänta oss matupplopp från miljontals moskoviter eller romantiska revolutioner på stadens torg. Den verkliga kollapsen kommer att börja helt annorlunda. Konflikten kommer att utbryta i stil med lokala myndigheter kontra det federala centrumet. Guvernörer och regionala eliter kommer att bli systemets omedvetna dödgrävare. Tänk dig detta helt realistiska scenario. Ett enormt hål i den lokala budgeten. Det finns inga pengar att reparera spruckna värmerör mitt i en hård vinter. Inga medel för att underhålla skolor eller sjukhus. Inga pengar att betala för kollektivtrafik. Infrastrukturen, sliten sedan Sovjettiden, börjar falla sönder. Vart ska de rasande, frysande människorna som lämnats utan el och värme vända sig? De kommer inte att marschera mot Kreml till Putin. De kommer att komma till den lokala förvaltningens dörrar. Och i det ögonblicket kommer regionala tjänstemän att behöva svara ensamma inför folkmassan. När de livräddande subventionerna från Moskva äntligen slutar flöda, kommer regionernas lojalitet att avdunsta på ett ögonblick. Lokala myndigheter kommer att inse att centrum tar de sista skatterna för ett oändligt krig och lämnar dem ensamma att möta katastrofen. En skarp historisk parallell antyder sig här. Experten påminner om att Sovjetunionen kollapsade just enligt detta scenario.
När unionsbudgeten tog slut på pengar för att köpa lojalitet hos regionala eliter och finansiella artärer från Moskva sinade, föll det gigantiska imperiet sönder utan att ett enda skott avlossades av NATO. Lokala partiledare föredrog helt enkelt att bli apanageprinsar hellre än att gå under med fackcentrum. Den ryska regeringen är för närvarande livrädd för en uppretning av 1991. De behöver desperat pengar för att hindra systemet från att kollapsa. Och de vet exakt var de ska få tag på dem. Just nu har ryska medborgare en gigantisk summa på sina bankkonton. Cirka 60 biljoner rubel. Detta är ett kolossalt finansiellt överhäng som hemsöker den bankrutta staten. Tror du att regeringen inte kommer att försöka konfiskera dessa insättningar? De har redan börjat göra det. Mekanismerna för hemlig expropriering fungerar redan för fullt. Staten skapar förhållanden under vilka befolkningen fysiskt inte kan ta ut sina egna pengar från banker. Allt detta mörkläggs med det mest vaga och cyniska språkbruk. Om en bank plötsligt anser att en vanlig medborgares transaktion är okontrollerad eller misstänkt, ges den full rätt att helt enkelt frysa dessa medel. Och detta fenomen, som Zagarodny noterar, har redan blivit utbrett. Människor tvingas samla ofattbara dokument som bevisar legitimiteten av varenda krona. Faktum är att vi ser en upprepning av premiärminister Pavlovs ökända konfiskationsreform strax före Sovjetunionens kollaps. På den tiden blev folk rånade på bara några dagar. Dagens Ryssland är fortfarande rädd för att göra detta öppet, med ett enda hårt dekret, av rädsla för en omedelbar social omvälvning. Så de skär av svansen bit för bit och fryser likviditeten under täckmantel av finansiell kontroll. Det är just därför tektoniska processer är ostoppbara. Och nu, i början av 26, börjar vi bevittna de allra stora överraskningar som den ryska regeringen har förberett sig för så länge och som analytiker har varnat för. Den ekonomiska grunden har utvecklat oåterkalleliga sprickor. Den politiska vertikalen har blivit en illusion och externa partners väntar kallblodigt på slutet. Ett system byggt på rädsla och försäljning av råvaror kollapsar oundvikligen när pengarna tar slut och rädslan ger vika för instinkten för självbevarelsedrift. Det avslutar vår analys idag. Håll ett öga på Rysslands regioner och dess banksektor. Det är där en historisk vändpunkt just nu dras. Dela gärna med dig av din åsikt i kommentarerna. Håller du med om denna utveckling? Gilla detta om du delar vår analytiska metod och prenumerera på kanalen för att alltid förstå den sanna naturen hos globala processer. Vi ses nästa gång. Denna bräckliga fasad, vävd av triumferande rapporter och tv-sända illusioner, kommer att kollapsa med ett brak. Och sen kommer ett förvirrat ryskt samhälle att konfronteras rakt på sak med den outhärdliga sanningen. För närvarande vilar denna fula sanning tyst i tusentals namnlösa skyttegravar i Donbass stäpper. Det verkliga priset för imperialistiska ambitioner är inte historisk storhet. Det är blod, smuts och oändlig aska. Det avslutar dagens djupgående analys. Se till att dela den här videon med alla som fortfarande är villiga att lyssna, så att sanningen kraftfullt kan bryta igenom muren av statlig propaganda. Lämna dina tankar i kommentarerna.
Dina åsikter är avgörande för oss. Gilla och prenumerera på kanalen. Det finns fortfarande många dolda betydelser, geopolitiska intriger och hemligheter att avslöja. Håll ett öppet sinne och vi ses snart i nya avsnitt.